Han är ganska hög. Det är ganska mycket vägljud, men den är tystare. Och vet du vad ett annat ljud är? Det är den här jävla regissören som sitter och käkar bullar i baksätet. Det är jättekul idag för du ska köra 2 elbilar. Jätteroligt. Du har mycket finare styrning och sen så har den bättre balans i hela bilen. Och lite mer kraft också. Är det så? Och det är viktigt! Ja! Vänta. Den tillverkas i Kina. och Mexiko. Och Mexiko. Det är bara höglöneländer. Ja, det kan man slå. Jag gillar den här lilla displayen, jag gillar den här grunkan, jag gillar den här grunkan. Den här är inte riktigt bra familjebil, den är för trång för det. Ja. Eller? Ja. Ingen egen åsikt. Ja. Då har vi också Untamed. Gasa. Fy fan vad töntigt. Ekonomin eller utrymmen. Fan vad svårt det var! Ja, nu äter han ännu mer där bak. Nej, ta bort ditt bulle. Välkommen till Förnuft och känsla med... Peter Karlsson och Alrik Söderlind. Och det är jättekul idag för du ska köra 2 elbilar. Jätteroligt. Ja. Ja, jag är så glad att det just är elbilar. Kanske kommer hem idag, vad tror du? Jag är inte så jävla säker på det, om jag ska vara ärlig. Räckvidden går så att säga neråt med ljusets hastighet. Vi är här för att köra nya Ford Mustang Mach-E. Alltså en Mustang som inte är en Mustang. Ja, den är Mustang. Ja, den är väl en Mustang för att de har döpt den till Mustang. Men det är ju inte en Mustang. Mustang? Nej. Som har funnits sedan 60-talet. Den kan låta som en Mustang, säger de. Ja, det har vi testat. Det får ni höra sen, vad ni tycker om den. Men det här ska ju vara den sportiga familjeelbilen. Ja. Med lagom storlek, lite billigare än de värsta dyra SUVarna. Jag tror att det här är, kan kriga lite mot ID4 också. Ja, men den här ska vara sportigare. Jaha, okej. Det ska vara Mustang. Alltså man köper ju inte en Mustang för att ha tråkigt. Vi får se om den är sportig. Så, vi ska ta reda på det. Vi har ju med oss Polestar 2 som är den sportiga Volvon. Ja, den säger de ju är jättesportig. Ja. Så det är måttstocken. Den har mer pulver, va? Ja, 408 hästar. Mot? 350 drygt här. 350, ja. Så att den här är lite snabbare i rödljushästet enligt teorin i alla fall. Ja, men vi ska testa om det verkligen är så i verkligheten också. Sen ska vi köra älgtest, va? Älgtest. Ja. Prova det. Ja, vi gör det. Ja. Och så bana naturligtvis. Och så bana. Ja. Vad ska vi göra mer? Vi ska sitta i baksätet också. Det kommer bli kan vi inte kolla hur mycket lastutrymme det finns? Ja! Och ska vi mäta förbrukning? Ja, och vändcirkel. Kan vi inte göra det? Och så ska vi också snabbladdningshastighet. Ja! Det kommer bli vad bra! roligt. Ja, men vi sätter fart på en gång. Ja, det gör vi. Ja, vad sitter vi i, Alrik? Polestar 2. Polestar 2. Den har vi åkt i förut. Ja, det har vi gjort. Och den tillverkas i, det vet du. Kina. Ja, och så har vi en bil bakom oss. Ja, en Ford. Ja, den tillverkas i. Kina. Och Mexiko. Och Mexiko. Det är bara höglöneländer. Ja. Ford sa till och med det att vi tillverkar dem där för att då kan vi få ekonomi på det här projektet. Jaha. Ja, Oj, ska vi inte köra för fort? Kör för fort? Jag körde 100, faktiskt lite grann. Usch då. Ja. Det är så lätt hänt med de här bilarna. Är det? Varför är det för? De sticker iväg. Det är 408 hästar och det känns ju inte att det drar. Och det stannar ju förr eller senare för batteriet tar ju slut. Så. Ja. Du, vi har ju kommit fram till en väldigt dålig sak med den här Polestar. Ja. Och det är att den inte är ansluten till någon sån här laddgrunka. Ja, det så finns... att det är väldigt dyrt den är ansluten till BI-nätverket. Om man inte bara laddar hemma. Just det. Polestar är anslutet till det som heter BI. Och det är nästan bara 50 kW. Det finns några 100 kW-stationer också. Då kostar det 5 kronor per kilowattimme. Men det är ganska dyrt och det är långsamt. Ja. Så att de har ett nätverk men det är inte något bra nätverk. Inget bra nätverk? Nej. Okay. Och Forden då? Ford, det är skojigt. Ford är ju egentligen... Är det så jävla skojigt? Ja, Ford är ansluten till Ionity by default. Ford är som är sponsrar Ionity. Men sen så nu säljs ju Ford av Hedin bil i Sverige. Ja. Och då är inte Ford mer i Ionity längre. Aha, den är liksom privatimporterad typ. Ja. Eller vad säger man? Gråimporterad. Alltså, eller? Importen av Ford sker är inte officiell. Jo, den är officiell. Men den sker via Hedin bil. Och då är den inte med i Ionity? Nej. Okej. Så de har inget nätverk. Så andra Fordar är med i Ionity men inte Nej, inga Fordar. Inga Fordar. Alltså Ingen Ford på våran gård. Ingen på laddgården, nej. Nej, ingen på laddgården, okej.
Så att och vad kostar det om man ställer sig på en Ionity-station och vill ladda snabbt då? Det kan kosta 9 kronor kilowattimmen. Så det är inte om 18 kronor? Alltså, jo, men det är om den drar 20. Så att det blir så. Den kommer kosta säkert 20 kronor milen. 20 kronor milen? Ja. Både den här och Forden? Ja, den här är billigare då. Okay. Den kommer kosta 10 kronor på bil om du ska långsamladda. Ja, långsamladda, ja. Så att alltså ingen av de här bilarna är nog bra om du skulle vara handelsresande. Det går inte. Frustrationen hos mig på elbilar bara växer. Ju mer jag åker elbil. Jag var ju på väg över kanten och bli elbilskille. Jag vet. Men sen så använde jag en elbil och då sket det sig. Du, jag måste säga att jag tycker att det är ganska högt vägljud. Ja, jag håller med. Inte bara ganska högt. Det är högt. Det är jävligt högt. Vi ska titta på däcken, vad det är för däck. Ja. Men det är högt. Det är högt vägljud. Ja. Ja. Är den trång vid förarplats? Skarpa ytor? Frågetecken. Alltså vi kom ju just fram till att den var jävligt trång för att våran underbara regissör knappt fick plats i baksätet. Så jag var tvungen att skjuta fram stolen. Så nu sitter jag lite trångt här, kan jag tycka. Ja, men hur sitter du på förarplatsen? Ja, men jag sitter ju bra, men den är trång. Det är så här, och de här jävla kanterna störde jag mig på sitt, minns jag. Ja, de är inkräkt där. Så ja, den är det är liksom en kant tight här. Det är en kant här som inte ska vara här. Man ska gilla att sitta Det är omsluten. inte linat ordentligt. Höga sidor. Känn den här kanten. Ja, jag vet. Inte den skitirriterande. Man kan få tag i den till och med. Nu fick jag tag i den. Ja, men nu kanske jag sliter loss hela den här jävla... Kolla, nu delar den sig lite här. Jag hade nog sönder den där lite. Det tror jag så trycker vi tillbaks den sådär. Så, nej, men den är trång. Om man gillar att det är tight så gillar man det. Men annars är den inte speciös. Är du fossilbilssekterist? Undrar Henkan. Sekterist, är det ett ord? Jag vet inte. Jag vet. Jag förstår ju andemeningen. Tillhör du sekten som älskar fossilbilar, kanske Henkan undrar? Henkan undrar precis det, och då svarar jag ett halvt ja, men samtidigt nej. För jag har nu, måste jag ju då tillstå, åkt ganska mycket elbil. Ja. Jag vet inte hur många det är som har åkt till Åre 2 gånger tur och retur med elbil. Nej. Det har faktiskt jag gjort. Så jag har ju använt elbil och kommit fram till mina slutsatser utefter det. Så nej, jag skulle inte säga att jag är fossilbilssekterist. Däremot har jag ju stora problem med elbilssektmänniskor som så att säga vidhåller elbilens förträfflighet in i döden. Och det kan jag tycka är lite irriterande. Vi hade ju till exempel, jag tar det som exempel här, när ni gjorde den här 75-mila körningen. Just det. Så kom Teslan bara på 5:e plats. Och vilket jävla liv det blev. Va? Men det var konstigt. Ja, det var konstigt, men det var ju så det blev. Absolut. Va? Det var ju inte så att ni fuskade för att sätta Teslan på liksom 5:e plats. Nej. Så att, det var ju resultatet. Yep. Och det var ett jävla liv. Och då är det så här, man försvarar sin bil in i döden. Som om jag skulle åka runt i en Volvo och någon sa något dumt om Volvo. Så bara, nej, för fan, inget dumt om Volvo. Men fan bryr sig liksom. Men det finns ju de som försvarar fossilbilarna i absurdum också. Ja, det finns liksom båda lägena. Ja, det finns de här som jag är väl närmare den än att vara helt neutral. Så det kan man väl, Henkan, det kan man väl säga. Jag är väl inte helt neutral. Men jag tycker ändå jag baserar det jag säger på erfarenhet. Så att jag kommer undan med det. Det kommer aldrig funka om alla kör på el. Man får ju inte längre dammsuga när det är kallt ute, säger Oskar. Det vart ju någon snack om att man skulle ge fan i att dammsuga. Och då säger du i ditt standardsvar att vi har totalt ett överskott på el i Sverige. Och det är dutten, men ibland har vi ju inte det. Nej, alltså vi har överskott på och när det är kallt 20 ute, terawattimmar per år. Men det spelar ingen roll. För att när det är 20 grader kallt ute så har vi inget överskott. Då har vi underskott. Plus att man måste ladda bilarna dubbelt så ofta för att de drar ur batterierna. Om alla bilar i Sverige var elbilar, då skulle det gå åt runt 11-12 terawattimmar. Ja. Och det är under 10% av svenska förbrukningen. Ja. Och vi har ett överskott på 20 terawattimmar. Så att, men det överskottet säljs ju. Absolut, det gör det. Det är ingenting som man spar i en låda. Men den skojigaste saken är ändå att folk blir så jäkla upprörda över att elbilarna går då på lite olja ibland. Men alla fossilbilar går alltid på olja. Och det finns ingen som är upprörd över det. Va? Vad sa du nu? Alla fossilbilar går på olja året runt. Ja, det vet jag. Ja, men ingen är upprörd över detta.
Men när elbilar går på olja några dagar per år, då blir folk helt skogstokiga. Jaha, du menar alltså olja för att göra el? Just det. Ja. Alltså man tillverkar då el med våra oljekraftverk, eller vi importerar lite grann från Polen eller någonting annat. Ja, jag fattar. Danmark, Norge. Men är inte det skojigt att de blir helt skogstokiga? Så jävla skojigt vet jag inte. Jo, det är de här som de hittar bara alla fel på elbilarna. Och så blir de tokiga, men tycker de att det är jättenice att de kör oljebilarna året runt. Ja. De borde skärpa sig faktiskt. Ja, okej då. Okej Ford, ta mig till Eskilstuna. Jag förstår ju ibland, Alrik, att Kan jag hjälpa dig? Navigera till Eskilstuna. Att bilar inte förstår dig, för det är inte alltid människor förstår dig när du pratar. Okej Ford, ta mig till Eskilstuna. Ja, nu behöver du inte göra spe av Ska jag säga då? mongos. Okej Ford, ta mig till Eskilstuna. Helt orimligt. Det går inte. Mustangs reklampitch. Ja, vad härligt. Mustang Mach-E är en ny form av frihet. Frihet. Vad betyder frihet för dig? Inte att stanna och ladda var 50 minut. Vad betyder frihet för dig? Frihet betyder att jag gör vad fan jag vill. Ja. Det var inte det svar du hade räknat med. Jo, men det är bra. Det är vad man vill, det är frihet. Ja. Vara fri att göra precis det man vill. Ja. Ja. Byggd på all den passion som dess ikoniska status rymmer. Alla PR, de som skriver de här texterna, jag tror att de översätter det som står på engelska och så bara översätter coolt, de det och så låter det bajsigt på svenska. Ja, det låter coolt på engelska. Ja. Gör dig redo att älska bilkörning igen. Ja. Alltså, igen, när slutade vi älska bilkörning? Ja, vi har ju hatat det så länge, men nu när Ford Mach-E har kommit, då kan vi äntligen börja älska det igen. Igen, från när? När tog det slut? När tog det slut? Ja. När tog passionen till bilarna slut? Jag kör för fort. Jag skulle vilja ställa den frågan till biltillverkarna. Ja. När tog passionen för att bygga balla bilar slut? När var det bara liksom dravel? Ja, men Ford GT och Ford Mustang, de har ju passion. Har de det? Ja, det har de. Ja, lite grann. Jo, det har de, absolut. Ja, men det här är ju ingen Mustang. Att Den heter Mustang. Att de har lånat ut namnet och loggan och allting. Jag vet inte fan om det är ett smart drag alltså. Ja, vi har fått jättemånga frågor om just det här. Så det är lika bra att vi reder ut det. Ja, vi reder ut det här. Ja. Och det är lite grann som att... Tycker du att den här var tystare eller... Jag tycker att den här är lite tystare. Men jag tycker att det fortfarande är ganska Det är ganska mycket vägljud, men den är tystare. Och vet du vad ett annat ljud är? Det är den här jävla regissören som sitter och käkar bullar i baksätet. Han har köpt en bulle åt sig själv. Ja. Han tänker på vår figur. Ja, det är i och för sig bra. Ja, han har ingen figur. Men jag har själv. varit jävligt sugen på bulle. Ja. Så nästa stopp, då tänker jag också köpa en bulle. Yes. Ford Mustang. Det är som att Porsche skulle kalla sin första elbil för 911. Eller som att Mazda skulle kalla sin första elbil för Miata. Man tar det starkaste man har och sen så stoppar man det på elbilen. Ja. Eller fast i Porsches fall blev det ju turbo då. Finns det något släktskap mellan den här och en vanlig Mustang? Förutom att de har satt dit loggan. Alltså, det finns ju inte en pinal som är samma. Det finns inte DNA någonstans. Kan det vara någon sån här knapp möjligtvis? Nej, det finns inget DNA. Prestanda då? Hur fort går den här jäveln? Den här som vi har nu går 5,4 tror jag till 100. 5,1 till 100. Ja. Den är ju snabb. Ja. Lagom snabb. Ja, men det behöver inte vara snabb. 351 hästar har den här. 351 horsepower. Fyrstift. Vad har Polestar? 408 hästar. Oj, det är mycket mer. Yes. 4,7 till 100, så den är snabbare. Ska vi duellera mot varandra idag? Yes. Vem ska ha vilken bil då tycker du, va? Ja, du är ju fossil, så du får väl Mustangen då. Bra. Jag ska göra allt jag kan. Det här är ju en SUV, eller vad det kan kallas. Ja. Eller vad fan är det? En SUV eller en kuv. Kuv, vad fan är det? Crossover. Ja, crossover. Ko. Ja, crossover. Oj, fick jag hicka. Får du hicka ibland? Ja, det får jag. Det var länge sedan. Halsbränna, kombo? Nej, det är sällan. Ja, okej. Ja, men hicka ibland, det är jättejobbigt. Ja, det är jobbigt. Jag lider med dig. Ja, tack så mycket. Men den här kommer ju en batteri med versioner med olika både fyrstift och bakhjulsdrift. Små batterier och stora batterier. Den längsta kommer komma 61 mil enligt VLTP bara med bakhjulsdrift. Det där VLTP är lite antryktigt. Nej, men tar man det gånger 0,7 så är man hemma ungefär. Så att jag skulle säga att den här bilen kommer man enligt pappret 54 mil, men jag skulle säga 37 mil kanske. Ja, kanske 37 mil. Ja.
Det beror på något om det är på vinter eller sommar. Det var ju när vi var uppe och körde kallt här senast med elbilar, så var det ju typ halverat från det vad bilen sa. Ja. Halverat alltså. Halverat. Det är ju katastrof. Den kommer alltså med bakhjulsdrift med 269 hästar. Den billigaste versionen för drygt 575 000. Den kanske man ska ta istället för ID4 då? Ja, ID4, men det kanske man ska. Det ska vi prata om. Om den är bra nu så säger vi, då kan den utmana ID4. Det är samma stålar ungefär, va? Ja, ID4 kostar 514 000, den vanliga med 204 hästar. Ja. Men den har ju över 100 liters mer bagageutrymme. Nu äter han ännu mer där bak. Men du måste ju ha den, du är jättesugen nu. Nej, ta bort din bulle. Jag har frågor till Peder här. Ja. Okej. Ja, nu kommer det här. Namnet Mach-E låter som om man kan åka till månen. Vad gillar du namnet? Så jag är ju inte så att jag så att säga skannar pressreleaser från biltillverkare. När jag hörde att den hette Mustang Mach-E så trodde jag att det var en el-Mustang, alltså en riktig Mustang som de hade satt elrova i. Så jag var ju så här coolt, tänkte jag. Men sen så var det en SUV. Så att jag tycker inte, Mach-E låter ju lite så här eligt i och för sig. Men det är fortfarande så här, det är anknytning till Mustangen, eftersom det finns Mustanger som heter Mach också. Så blir det så här, det blir fel. Hade inte Mustangen funnits så heter Mach, då hade jag nog tyckt att det var ett ballare namn. Då hade det kunnat heta bara Ford Mach-E. Ta bort det jävla Mustang. Absolut, jag tycker det också. Mach-E. Mach-E. Ja, det är ett bra namn. Läs på under hastighetsmätaren där. Ready. Ja, under där. Under 130. Oj, vad körs för fort? Ja, det gör det också. Men vad står det under där då? Ground speed. Fy fan vad töntigt. Eller hur? Vad måste en elbil klara för att den ska vara ett lika bra alternativ som en förbränningsmotorbil? Elbilen kommer vara intressant för alla när det är bra räckvidd. Och räckvidd kan vara 50-60 mil, 70 mil, inte vet jag. Och så ska man kunna stanna och så ska man ladda och så ska det laddas fort som fasen. Då är det intressant med en elbil. Snabbare laddning. Som det är nu när det står 40 mil i displayen men man kommer 20. Sen när man laddar så är det som ett lotteri om dels om laddstationerna funkar, dels om det går om man laddar 20 kW eller om man laddar 150 kW. Det är som ett jävla lotteri alltihopa. Så de här skraplotterna man får på den här macken hela tiden så fort man handlar något. Här kan vi se hur mycket av energin som har gått åt. Vad har det gått åt? Klimatet 23%. 23%? Ja. Men vadå 7% yttertemperatur? Ja, det vet jag. Det kan vara så att de behöver värma batterierna. 5% tillbehör? Ja, det är väl... Men 23% för att hålla bilen? Yes. Det är fan inte klokt. Och ändå har den här en värmepump som ska vara effektiv. Men det var mycket du. Ja, det är mycket. Ja. Så att alltså det drar ju på vintern. Nu är det varmt ute. Det är 4 grader varmt. Ja. Nu har jag släppt bromsen och så går jag på gas. Så blir det så här, det känns som att man har glömt handbromsen i. Eller som att skivorna har rostat fast. Ja, titta så kommer en kanelbullebil när vi sitter och pratar om kanelbullar. Vad i helvete? Hela jävla Eskilstuna hånar mig och mitt ska vi stanna och få en bulle någonstans? Ja, vi måste ha en bulle snart. Så jag bara lovar att bjuda på bullar på vägen här. Oj, vad fint det blir. Nu har vi alltså visperlägret och det är det som man åker runt och lite fin i kanten och sparar energi och sådär. Ja. Och så har vi aktiv när man ska köra lite busigt. Jaha. Och då blir det annan känsla i pedalerna. Men har vi också untamed. Vad säger du om den? Oj, då bromsar den lite. Gasa. Fy fan vad töntigt. Allvarligt talat. Det ska låta som en V8. Låter det som en V8? Som en jävligt trött V8. Ja, väldigt dålig komp i den. Ja, väldigt dålig komp. Det är minst en cylinder som har lagt av. Herregud. Det är ingen rapp i det. Nej, men vet du vad? Den är lika släpig som gasen är. Ja. Alltså, den här bilen ska ju vara jättesnabb. Och så bromsar den som fan. Jag är inte riktigt överens med den. Jag vill gilla den. Det ska vara en amerikansk bil. Då ska den vara så här jättesnabb, härlig gasresponsen är inte Pum, ska det bara säga. Om man ska känna att det sticker. Lyssna nu då. Pedalresponsen. Ja, men det är bara en trött jävla bil. Är du klar med frågorna? Ja! Ja, men då tycker jag vi åker och kör en sväng på bana. Nu ska den se vad den verkligen... Nu ska de få bekänna färg. Om det är en Mustang. Exakt.
Ja. Annars får de En skämmas. Mustang måste vara skojig, den måste kunna sladda. Vi kan visa bild på hur en Mustang sladdar. Mustang är ingen riktig banbil heller. Ja, men det måste kunna sladda. Det måste vara lite. extrovert, det Sladda måste lite. vara skojig, det måste gilla livet, det måste vara lekfull. Har ni hört hur när det skvätter i hjulhusen? Det lät som att det var sönder. Kör lite på gruset. Låter som en burk. Ja. Det är lite konstigt alltihopa. Det är lite konstigt. Det är som att inte bilen är färdig tycker jag. Men den har såna här over the air uppdateringar. Så den ska kunna bli, alltså de ska kunna fixa till Jävlar vad det låter. Det betaltjänst. låter som det spör, det låter som Ja. det haglar ute. Ja, det gör den. Det är lite grus på vägen. Ja, de ska kunna fixa till såna här saker som pedalkänsla, bromskänsla förhoppningsvis. Men det, Åh herregud vad dimmigt det är. ja, vi kommer köra vilse Kommer vi här. köra vilse. Helvete också. Men var är vi någonstans nu då? Ja, nu är vi på GTR Motorpark. Ja! Tänk dig på att du inte har anti-space. Anti-space. Åh, man känner hur tung den är. Ja, den är väldigt Fy. tung. Alltså den har mycket vikt. Oj, nu kör du vilse också. Vad håller du på med? Jag vill köra den här konstiga vägen. Det gick inte så bra. Du kör det. Du kör ju inte. Vad håller du på med? Jag ville prova den där konstiga vägen vi hade. Rakt över snövallar och skit. Åh, den känns så tung. Den är väldigt tung. Åh, fy. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Och så ett varv Den till. driftar ju inte. Ett varv till. Den driftar inte. Nej, det är jättedåligt. Nej, gud vad tråkigt. Det där var jättedåligt. Fy fan. Bara så här så att man kränger av höger fram jag tror från vi tar fälgen. ett varv på varvtiden tror jag faktiskt. Jaså? Annars kommer vi bara nöta däck, tror inte det. Sitter du bra också? Ja, jag tycker Du har att- lite mer stöd för ryggen. Jag tycker att jag har läget under Lite kontroll. mer NASCAR-mässig, känns det så? Ja, lite så. Känns det som att du kör en amerikansk bil nu? Nej. Den känns inte så amerikansk. Mexikansk En kanske? mexikansk bil. Ja, då så. Okej, är du beredd? Klara, färga, gå! Bra start. Ja, bra start. Faktiskt bra drag. In i vässen! Det var kunnigt det där. Den här är faktiskt inte gjord för det här buseriet. Nej, jag tror inte det. Nej. Men då ska du inte döpa biljäveln till Mustang. Alltså det... Lite drift. Nästan. Ett varv bara. Vi får nöja oss med ett varv. Annars kommer däcken Annars kommer vi få dö. pucka. Så går det fort. Det här är jag inte riktigt överens med. Ta inte för mycket kraft. Smack. 37-31. Ja. Kör inte in i muren bara. Nej, jag ska försöka att inte göra det. Det vore så dåligt. Ja, det vore synd om bilen. Oj. En flick tillbaka där. Ja, den är ju lite mer levande, men den är inte Ja, den är super. mycket mer levande. Den har ju ett mycket mera... Alltså chassit är ju gjort för att det ska kunna ta kurvor och ha kul i kurvor. Det vill inte jag... Ja, kurvor. Det var en jävla svängradie runt den här. Det var väldigt långt runt. Ja, det var det. Oj. Och bara bromsade långsamt när det är halt ute. Ja, det är jättehalt ju. Nu är vi nära muren här igen. Men det går att hänga ut den lite gärna. Ja, lite. Alltså, styrningen är fin. Och den är... Men gud vad du understyr hela tiden. Ja, det gör det faktiskt. Ja, men det är ett bra chassi, det är fin styrning, det är en väl avstämd bil. Jag orkar inte med den där kurvan. Ja, du väljer själv lite. Ja, jag tar ett annat varv. Som jag. Där. Herregud vad du understyr. Ja. Sådär ja, God. men den är fin. Fin! Ja, men jag gillar ju att köra den. Den här är jättefin på vanlig väg. Den är väldigt trevlig att köra. Men den understyr nog fruktansvärt. Ja, men den är fortfarande bra. Mycket bättre pedalkänsla, gasbroms. Den har mycket finare styrning och sen så har den bättre balans hela bilen. Och lite mer kraft också. Är det så? Klara, färdiga, kör. Eller hur? Det som är perfekt är ju perfekt. Det Ja. går inte att göra bättre. Nej, men det känns ju lite tråkigt att man måste sitta och hålla igen här för att den glider lite fint sådär.
Styr in lite fint. Styr in fint. Alltså, den har ett jäkla bra chassi. Ja, men sen... Överkör inte här nu. Inte Nej, jag kör sakta som fan. Ja, det är bra. Herregud. Lex Audi A8. Lex. Det var roligt. Och så insvängning. På gas. Fin powerslide. Kör fin där. Smack. 37,61. 37,61. Fan, de är ju typ exakt. De är lika snabba, ja. Ja, men jag kan inte köra så jävla mycket snabbare. Nej, alltså, och det är... Nej. Fan, det är ju sjukt ju. 50, 40, 60, 60. Icke hur bra som helst. Helt odramatiskt. Vi körde alldeles för sakta. Åh jävlar, det kom flaska. en flaskjävel Kom far. den ifrån? Det där var läbbigt. Det där är farligt. Ja, den hade kunnat fastna under pedalen och så hade vi dött allihopa. 55, 60, 65, 60, 70. Odramatiskt. Det gick hur bra som helst. Vi måste öka takten ännu mer. 80. Ja, men det går jättebra. Ja, men inte jättemycket mer. Nej, men det där var... Ska vi nöja oss vid 80? Vi nöjer oss. Det är ingen idé att köra fortare än 80 för fan. Helvete, jag kan inte nysa mitt i eltestet. För att ringa ett telefonsamtal. Nej, men jag ska inte ringa någon. Jag nös bara. Kommer du på svindel här och dänger? Nu kommer jag på svindel. 86. Jag klarar det! Jag är imponerad av dig själv. Jävlar! Det gick fint. 86 blås. Ja, Fan, det är rätt bra. Jag tycker den beter sig väldigt bra. Ja, det gör den. 70, 77, 76. Jag fixar det. Du fixar det, ja. Men det känns väl lite Hur tidigare, gick det? 77? 76? Ja. Ja, vi klarar ju 85 med den andra. Ja. Men är det vad sjukt? Jag tror inte den här klarar 85. Nej, jag tror inte heller det. 78. Jag tog det, jag fixade det. Ja, men det är Vi måste 78. testa 78. Vi måste testa en gång till. Ja, 85. Ja, det var 85. Ja, men det där var ju mycket sämre. Ja. Forden är bättre. Forden var bättre. Vad fan är det frågan om? Det är så konstigt för Forden är bättre. Men ändå inte. Eller? Nej, men man får känslan av att den här ska vara bättre. Ja, det får man. Men den är inte det. Vad är det för däck? Är det någon jätteskillnad på däcken eller någonting? Nu har vi kontrollerat. Och på Polestar sitter det Nokian Hakkapeliitta R3 som är nordiska vinterdäck. Nordic Winter Tires. Yes. Och på Forden så sitter det alltså då europeiska vinterdäck, Ja. som är bättre på våtvägbana. Den här typen av vägkörning. Ja. Därför så är den snabbare på den här. Ja, men den har en liten fördel av däcken. Ja, det har men skillnaderna... Alltså, den har, alltså både i eltestet och i varvtiden så har den bättre grepp. De däcken är gjorda för den här typen av underlag. Finns det någon sportläge på den här? No clue. Förutom det där jättetöntiga... Det är det du har. V8-mullret. Untamed! Untamed. Nu jävlar, Alec. Jag Du har åker på stryk, sportläge. alltså. Jag är lite diskret. Vad betyder L? Lågväxel. Ja. Åh, jäklar! Jag var inte med där riktigt. Det är alltid något när man ska tävla mot dig. Det är alltid massa ursäkter. Håller du på och liksom så här bromscheckar och grejer? Nej. Det finns ju bara ett sätt att göra det på. Håll foten på bromsen tills du håller foten på gasen. Okej. Vad finns det för andra alternativ? Jag vet inte. Okej, ut med armbågen. På. Jag kom iväg bättre, men du åt upp mig till slut. Jag tror att den här är lite snabbare. Ja, faktiskt. det är den. Jag tar den i starten varje gång. Jag tror du hade lite bättre reaktion kanske. Jag skulle vilja säga så här. Polestaren är lite snabbare, men jag är brutalt mycket snabbare. Du tjuvstartar med det, ja. Nej. Jag har det i mig. Ja, du vet. ja. Jag tror den är något snabbare, snabbare. men usel chaufför. Nu går vi En vidare. förnuftig chaufför. Va? Förnuftig chaufför. Ja. Här har vi frunken. Ja, underbart.
Oj, vad mycket fack. Den är hörru. stor. Alltså den är stor. Jag tror att den ska rymma 100 liter om man Med tar en bort det liten här. organizer där också. Ja, och laddsladdar och bra. Ja, det här gillar jag. Ja. Det var ganska bra. Man vill verkligen ha en frunk och kunna stoppa sladdarna. Ja, det vill man. Ja. Det här är väldigt amerikanskt. Att man ska kunna slå in en kod. Men Istället för- lyser de upp när man har öppnat dörren redan? Det känns ju lite... Sådär ja. Nu kan Ding, man slå. ding, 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 ding. Och sen ska man koppla sin telefon förstås till bilen. Sen den låser upp sig automatiskt när man kommer med telefonen. Men vad är det för fel på Men nyckel? vad är det för fel på ett vanligt jävla handtag undrar jag? Och vanlig nyckel som man... Easy entry. Jag förstår inte vitsen med det Men här. kodlås har amerikanerna hållit på med i många år. De älskar det. Ja. Jag vet inte varför. Ja, den här... Nej. Nej, jag tycker jag är inte överens alls med det här. Och det blir ännu värre här. För då ska man trycka på den här. Yes. Och så ska man ta tag här bara. Det finns liksom inget speciellt ställe man Enligt ska ta. Ford så gillar ungdomar ändå att de vill... Man lär ju sina barn att inte ta här. Ja, precis. Det är liksom, Det försöker man jag göra. skäller ju på mina barn när de tar det här. Och nu har Ford gått hela vägen och gjort det så där så att barnen gör det. Och nu Måste kommer göra ju det. klämma sönder fingrarna Ja, på det här tyvärr. kan man inte klämma sönder fingrarna. Jo, Det går... när du ska stänga. Men den går inte att stänga förrän man har... Jo, men när du öppnat. Ja, ja. Så tittar du in, nej det är väl lugnt. Man öppnar dörren och stänger den på samma sätt. Det Ja, då liksom kommer ligger i då människans kommer det natur. bli illa. Ja, det går åt helskotta Alrik. Ja, ska vi prova baksätet? Ja. Varsågod. Jag kliver in på andra sidan. Ja, så vad trevligt, vad trevligt. Ja. Panoramatag. Panoramataket gör att det blir väldigt mycket takhöjd. Precis. Det bara sitter bra här. 2 stycken sitter väldigt trevligt. Lite Jag tyckte det var lite hårt. Hårt. Jag tycker också att det var för hårt. Men annars helt annars okej. alltså, utrymmet är bra. Ja. Det är så trevligt utrymme. Det är låtsasläder. Det här kändes lite... Allting bara vibrerar. Allting vibrerar. Ja. Nu behöver man inte sitta och göra så här. I och för sig. Om man är inte 14 år och ska vara här. Ja, nej, vi behöver inte göra så. De främre stolarna, vad tycker du om dem? Helt okej. Ja, de är mjuka. Jag gillar den här lilla displayen, jag gillar den här grunkan, jag gillar den här grunkan. Den är fin. Man höjer och sänker. Och den här är utrustad också med Bang Olufsen stereo. Bang Olufsen stereo. Ja, det är grejer där. Det känns inte som att det matchar med Fords varumärke. Nej. Eller hur? Det är inte liksom, det är inte... Den har en liten identitetskris den här bilen. Ja, den har det. Den heter Mustang och ska vara sportig, men den är inte särskilt sportig och den är väldigt tung och den är sådär. Men jag tycker nästan det var najsare att sitta och åka den här än i den där. Sen tyckte jag den där var roligare på banan. Den kändes lite mer livlig sådär. Den här har väldigt hård fjädring i låg hastighet. Väldigt hård tycker jag. Alltså låg hastighet på stora gupp. Och Bang Olufsen är trevligt, men det, som sagt, det... Oj, kolla. Byggkvaliteten däremot tycker jag är helt okej. Ja, Det känns inte som en billig Ford. nej. Och den är lite mer avskalad, lite elegantare än... Jag tycker de har gjort vissa saker lite så här jobbiga. Så här, dörröppningen är också så här, så man får vrida armen ur led för att öppna dörren. Det är fina... Ja, Du det kanske verkar är så. inte lyssna på mig. Jo, jag lyssnar. Är det så? Att det är svårt? Ja, men Ja, jag istället ser. för den som man Ja, bara... den Den, där- här är så här... Ja, de De har krånglat till det. Krånglat till det, jag håller med. Det här är faktiskt laddning där man faktiskt kan se telefonen, vilket är bra. Ja. Nu är det för dålig laddning så att den klarar inte att ladda en telefon med skal på. Jo, Jo då. Det gör den bara. jävlar, det gjorde den. Bra. Bra! Det var bra. Och så Ja, kan det var man bra. se telefonen när man kör. Ja, det ska Det man är inte göra. toppen. Jo, det ska man. Och sen kan man växla här. Ja, men sen... dra inte den där nu när vi sitter här. Nej, jag bara Kanske bilen visar- åker jag iväg. pekar på den bara. Och sen har den parkeringshjälp. Ja, det har den. Så här är det svårt att få grepp om det här eftersom För att skärmen den sitter där. skärmen sitter i vägen, ja. Och så måste titta på här. Kolla här på tröskeln. Jättehöjd här. Och det beror ju på att batterierna sitter här. Det ser lite grann märkligt ut. Bagage har man med sig också. Här har vi en sån här... En finess som jag faktiskt vad gillar du den här? gillar väldigt mycket, det Ja. är den här tjofräs-grejen. När man kommer med massor med kassar. Ja, det är bra. Har den här det? Och så har man såna här väskor som kostar 40 000 kronor som man inte ställa ner. Nej, Det exakt. måste man ha. Ja. Ja. Man kastar ut dyrt bagage. Ja, väskor som kostar 40 000 som man inte får ställa ner på snö. Nej. Vad gillar du den här? Det är bara du som inte förstår det. Gardinen. Jag tyckte den var sladdrig. Ja. Men den kanske fyller sin funktion. Vad vet jag? Ja. Den är ju större än Polestar, bagageutrymmet. Men den är också runt 100 lite mindre än ID4. Om vi ska prata om ID4 den här som familjebil. Ja. Vilken tar du då? Jag tycker spontant så tycker jag den här. För den här känns lite roligare. Sen är väl kanske ID4 snäppet bättre. Men jag skulle nog ha svårt att välja mellan de två.
Jag tycker inte det är självklart att man tar ID4. Den här känns lite mera poppig. Ja, den här känns poppigare. Men Ja. jag tycker ID4 tycker jag känns bättre och rymligare och större och riktigare. Och billigare och kommer också ha längre räckvidd för samma pengar. Ja, men jag kunde inte ens stänga av sätesvärmaren i den. Nej. Jävla skit alltså. Ja. Ja. Men det är Här mycket... kunde jag stänga av sätesvärmaren. Tror jag. Nej, jag vet inte. Jag skulle ta ID4 som familjebil. Ja. Absolut. Ja, men ta den då. Ja. Också en liten frunk. Den var mycket mindre. Mycket mindre. Ja. Den här är ju bara egentligen för Laddsladden. laddsladden. Ja, vad dåligt. Men det finns alltså. Ja, vad dåligt. Det är bra att det finns. Ja, vad dåligt. Dörrhandtagen är precis som dörrhandtag ska vara. Ja, det tycker jag också. Det är korta dörrar bak. Och det är mindre utrymme bak. Mycket om man sitter lägre. Så att det är en sämre familjebil. Den här är inte en riktigt bra familjebil. Den är för trång för det. Ja. Eller? Ja, jag håller med. Man sitter... Vad är det där då? Ingen egen åsikt. Ja. Säg vad du fan. Säg vad fan. Så är vi färdiga snart. Ja, precis. Vi kan åka och käka. Den är trängre här i sidan också. Eller hur? Ja, den är mycket mindre i bak. Den är mycket mindre i bak. Och så ska vi testa mitt test. Ja, det där var bättre. Drar folk in i sina skidor in i bilen? Kanske de gör. Ja, men när man har åkt skidor är de jätteblöta så blir det slabbigt här. Ja, men du har ju ett fodral. Nej, jag har inget fodral. Ja, jag har fodral. Ja, men jag har inget fodral. Ja, men okej, du kan få låna mitt. Okej. Ja, men den här kan dra 1500 kilo med släp och den där kan dra 750 kilo. Jaha. Det är skillnad. Ja, det är ju Ja. 750 kilo skillnad. Den här kan ha 75 kilo på taket. Den där tror jag inte kan ha Kan man någonting lägga alls. 75 kilo på taket? Ja, om du har rails. Ja, Ja. ja. Lastbågar. Där är Polestar-loggan i taket. Ja, den där är snygg. Fräsig. Ja, men den här är lite mer påkostad. Hörde du att de vart lite stämda i Frankrike? Ja, För att loggan var för lik Citroën. just det. Ja, det var roligt. Den är mindre här med du. Den är mycket mindre. Den är mycket mindre. Den är mycket mindre. Det känns som en mindre bil faktiskt. Ja, mycket mindre För bil. att fast de är i princip lika långa. Ja, men den här är mindre. Trängre. Och jag gillar skärmen bättre på Forden. Jag gillar Forden bättre. Alltså du gör det? Ja, du. Jag gillar ju, det här tycker jag är trevligare att handha. Alltså den är trevligare att sköta. Och den här navigation, eller säga, Google är bättre här. Hej Google! Jag tycker, Där fick de en till där. den här, jag gillar designen mycket bättre i den här bilen. Jag är inte så jävla över det. Ja, Nej, men jag gillar det här är så här, vet, de här kanterna här, man sliter loss grejer. Mugghållarna Det är en sämre. mugghållare och så måste man öppna Den måste vara här här och borta. vrida armen ur led för att få tag i den där. den är inget bra. Nej, det är inget bra. Det är inget bra. Nej. Ja, det håller jag med om. Nej. Men jag tycker att den är mer, alltså, vackrare. Men det är också vad man gillar för designtyp. Alltså, Ja, du gillar alltså små, lite halv... jag gillar när det är Opraktiska avskalat. bilar. Lite avskalat tycker jag är snyggt. Ja. Ja, men det är ju kul att vi inte är Men jag överens. sitter bra i den här. Alltså, jag sitter Ja, väldigt alltså, trevligt. att köra den Där, här. nu satt man en människa där. Det var inte jättemycket plats kvar där. Jag tycker jag menar det. sitter alldeles för långt fram här. Ja. Ja, Så men den här är för mycket- liten. Ja, den är lite liten. Kommer Polestar med någon större bil? Ja, de kommer med en P3 håller de på med nu. P3? Jo men, det ska bli någon sorts SUV-aktigt. P3. Och den Stäng här, av den ljudet. här ratten är bra också. Den Stäng här, av ljudet säger jag ju! den här ratten är bättre än Teslas tycker jag med de här. Alltså att ställa in volym. Jag gillar inte de här Volvo-grejerna. Jag tycker de är otydliga, man fattar inte vad som är vad. Det är samma på Tesla, allting är otydligt. Det är man lär sig det, men jag tycker att den här har lite bättre självkörning än Forden. Forden ska ha väldigt bra system. Den har en liten skärm där som ska aktiveras när den ska vara helt självkörande. Självkörande. Självkörande! Tycker du om uttal? Ja, jag älskar dem. De förgyller min dag. Ja, det är fint. Här är ett fack, det tycker Ja. jag är trevligt. Det är bra. Ja. Här är någon som har kräkts. Så, Det är mindre trevligt. Ja, men du, titta, man kan inte öppna facket. Harman Kardon heter stereon. Det där är lite lustigt, att de här fläktarna sitter där. Hur fan ska de kunna blåsa på mig? På riktigt? Jag menar det på fullaste allvar. Ja, du får några... Ja, men vad fan, de sitter ju här. Lite Bentley-känsla på dem där nästan, alltså designmässigt. Ja, det är ingenting Bentley över de här. Det där får du ta tillbaka. Dags för betyg! Vi har, tror jag, 12 ronder. Åh herregud. Ja, nu kör vi! Fort! Ja. Design, jag säger Polestar, vad säger du? Jag säger Ford. Det var 1 poäng var. Kvalitetskänsla, Jag tycker det är even same, 1 poäng till varje. Ja. Ljudkomfort, Ford. Ja.
Den var förvånansvärt, alltså det var mycket, det låter från däcken, det låter från alltså, vind och sådär i Polestar. Konstigt. Ja, jag håller med. Åkkomfort, Ford. alltså det är fjädring då. Jag tyckte man satt skönt i den. Jag tycker, jag är lika, för jag tycker man sitter, jag gillar att åka i mera i den där Polestar. Ja, men då blir det oavgjort. Ja. Wow-känsla! Ingen får ju det. Jag tycker lite mer där ändå. Den är lite skojigare. Jag tycker det. Ja, nu jo. håller du på att ge fel poäng. Körglädje. Nu går Ja, fel där. Så här, förlåt. Körglädje, ja det måste väl Polestar få vinna då. Japp, Ja. undanmanöver. Det var ju för fan den här bättre. Men det var däcken också. Ja, men nu var den bättre idag. Ja, okej. Däcken. Bra. Bankörning. Ja, det var ju... Nej, det där var bättre att köra. Ja, det var bättre att köra, Ja. men tidsmässigt var det ju samma. Samma, men det är däcken. Vad säger du för att du vill Nej, att det är Polestar ska däcken. vinna? Ekonomi, kvalitet. Jag är oseriös journalist. Va? Ekonomi. Den där är 6 000 kronor billigare ungefär. Lite starkare. Ekonomi, kvalitet. Eller ekonomi och kvalitet, just det. Väldigt svårt att säga. Ja, det är din rond det där. Ekonomi är inte min rond. Det får du bestämma. Jag tror att Polestar kommer ha högre användningsvärde och den är billigare att köpa. Ja. Räckvidd, då vinner Forden. Får den. Laddning. Alltså ingen av de här två bilarna är bra på att ladda snabbt jämfört med Tesla till exempel. Alltså de är inte riktigt bra elbilar om man kollar snabbladdning, eller låg förbrukning, energiförbrukning och laddnätverk. Nej. De är dåliga, alltså ingen får poäng här. 0 points. Ja, vad står det då? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Åh, så jämnt! Men vet du, Ja. jag skulle välja Forden. Ja, jag förstår det. Ja. Den är ju rymligare. Sen är det så här irriterande detaljer som... Vet du vad vi kom på? Du vet det här rycket när man ska åka iväg? Ja. Det Det är låsbromsen. Ja, men vet du? Att bakdäcken börjar driva innan framdäcken släpper. Så det blir så här... Alltså, om Nej, välj the Ford! take the Ford way. Den där tycker inte jag är riktigt färdigutvecklad. Alltså, bromsingreppet, gasbladskänslan, styrningen. Nej, den är inte jävla färdig. lite Den är konstig färdig. sådär, ja. Det där är mer färdig. Ja, men vad fan. Ja, men den är mer sofistikerad körmässigt och sådär. Trevligare bil, Ja. men rymligare. Så att, Ja. men jag tar den där för jag behöver inte så mycket Ja, men plats. vilken tur! Då får vi ju varsin. Ja! Vad ska vi sätta för förnuft och känsla Ja, betyg det är där? ett jäkla svårt val. Alltså du har enklare för du har bara Jag har bara känslan. förakt. Nej, du har känslan. De får... jag tänker inte skilja på de här. De får 3 poäng i var. 3 poäng. Ja. Oj då. Ja, men... Ja. Frustration och elände. Ja, det är så ja. Ja. Nu är det svårt. Större eller lite mer refined och lite billigare och bättre ekonomi? Förnuft. Ja, vad är mest förnuft? Ekonomin eller utrymmen? Ja, det är ju båda delarna. Ja, och nu har vi olika saker. En med rymligare och en med Men du bättre får ekonomi. du behöver inte skilja dem åt. Du får sätta samma betyg. Det är bara 2 olika bilar. Ja, det är 2 olika Du bilar. har ju faktiskt satt betyg på den här förut. Ja, jag vet. Fan vad svårt det var! Det här är svårt. Ja. Förstå vilket... Det är viktigt också vad vi sätter för betyg. Ja, eftersom alla rättar sig efter våra betyg. Ja, så är det ju. och Så finns det ju också en Tesla Model Y som kommer komma in i den här matchen. Ja, men skit som i kommer det till nu. sommaren, som kommer få högre Sätt förlustbetyg. ett betyg bara. 7 på båda två då. Gud vad fega vi är. Ja, nu blev det så. Ja, men vi samma betyg Ja. och jag väljer den och du väljer den. Ja, vi har olika bevekelsegrunder. Ja. Ja. Men då säger vi så. Yes. Ta den du så tar jag den här. Yes. Och så drar vi. Hej. Ta det.